kommunerna ska vara med och hitta lösningar på de här frågorna. Då går ordet till Andreas Norlén för replik. Varsågod. Tack, fru talman. Vi är ju då överens, Ameh Sachet och jag, om att det behövs ett ökat byggande. Det behövs fler bostäder i landet. Då är ju den relevanta frågan, varför byggs det inte tillräckligt mycket bostäder i Sverige? Och jag skulle gärna vilja veta Ameh Sachets svar på den frågan. Varför byggs det inte tillräckligt mycket? Jag kan ge, fru talman, mitt svar på frågan. Ja, därför att det finns ett antal problem på marknaden. I första hand att det är dyrt att bygga bostäder i Sverige idag. Det är höga kostnader för arbetskraft, det är höga kostnader för byggmaterial. Och det har drivit upp kostnaderna mycket mer än konsumentprisindex. Alliansens lösning på det här är ett bättre företagsklimat. Vi sänker arbetsgivaravgifterna rakt över. Vi sänker arbetsgivaravgifterna specifikt för unga. Det vill säga att de unga under 26 som arbetar i byggsektorn blir väsentligt billigare för byggföretagen har anställda. Detta bör, om konkurrensen fungerar, leda till lägre kostnader. Vi ger också Konkurrensverket i uppgift att jobba med konkurrensfrågorna i samhället, till exempel på bostadsmarknaden. Varför är detta fel, Ameh Sachet? Ameh Sachet, varsågod. Fru talman, Andreas redovisar väldigt fint och frågar mig som representant för Socialdemokraterna och sitter i EU. Opposition idag och vill ha antal svar på varför det inte byggs. Vem som sitter i regeringen? Det är inte jag, utan det vi har faktiskt en